Ora pagati male. Kväll på er och välkomna tillbaka hörni. För er som inte varit här tidigare, så jag som är Mike och alla er andra som har varit här tidigare vet nu vad det är dags för. Välkommen fram till Deiva Marina Öl. Och det har varit en bumpy road kan jag säga dig. Så jag är lite svettig nu, men nu tar vi en öl och evat om bubbel. Komma fram till Deiva Marina bubbel. Ja, jag hade behövt en långt tidigare än nu. Amen. Jag kan säga så här att nu sitter ni säkert och funderar på vart fasen har de tagit vägen egentligen. Men det här är en camping som jag har varit på ett par gånger tidigare. Och det är en camping som vi trivs väldigt bra på. En väldigt enkel camping. Men familjen som driver den är helt fantastiska. Och ja, ligger nära havet. Ja, vi trivs här. Det är summa kardemumma helt enkelt. Det är inte svårare än så. Eller hur, Eva? Ja. Ja, vi fick en jättebra plats också i skuggan. Ja. Så att, nu kör vi på den hörni, så tar vi ett par dagar i Deiva Marina misstänker jag. Vad ska du göra, Öring? Vi ska ta och fritera zucchiniblommor, tror jag att det är. Om vi inte ska fritera den wedge corgi förstås. Och så här är ju fantastiskt goda att fritera här. Här i Italien så säljs de ju i fruktdisken eller i grönsaksdisken. Men i Sverige gör de inte det. Så hemma har vi faktiskt planterat zucchini. Jag har en planta och jag plockar blommor. Jätteofta. Ja, dagligen plockar jag i alla fall en eller två. Och sen sköljer jag dem. Jag plockar av den där lilla pistillen inuti och sen så sköljer jag ur dem och skickar in dem och styckfryser dem. Så där vi är sugna. Då plockar vi fram en 5-6 stycken. Nu blir det flera. Nu blir vi mätta på zucchiniblommor bara. Förmodligen. Men det gör inget. Det är gott som tusan är det. Ja, du gillar det. Jaha. Ja, sen då? Och sen har vi lite frityrsmet naturligtvis som man kladdar runt dem här i. Och sen så slänger vi ner dem i ett oljebad här. Och sen så får de ligga och torka i pappret där. Ja, och frityrsmeten har jag bara gjort med mjöl, ägg och kallt vatten. Kallt, lite bubbligt vatten. Mm. Helt enkelt. En av varje. En deciliter och ett ägg. Mm. Och det blir gott som tusan. Och lite salt. Det finns aldrig salt i recepten, men vi gillar med salt. Liksom. Mm. Aj. Akta dina ben, Rory. Om det är gyllenbruna. Om ni vill vända på sig då förstås. Men... ja. Hemma gör... du kan tänka vad jag gör. Det är väldigt bra. Hemma gör vi det här i en betydligt större kastrull. Man kan skicka ner en 4-5 stycken samtidigt. Men eftersom på den här campingen har de inget varmvatten. Det är lite snåla på disken. Så. Om man vill så saltar man lite extra på, men när det är svalnat något så bara mumsar man. Jättegott, väldigt köttigt för att vara en grönsak. Supergott. På riktigt, de är jättegoda. Fantastiskt goda. Ja. Fulländning. Jaha, det här var ju en skön dag faktiskt. Vi har varit och badat lite och naturligtvis har vi badat lite för vi bor ju precis bredvid havet, gör vi. Och vi har chillat lite under solseglet. Och Eva har tagit en siesta och det grövsta. Och jag försökte faktiskt vara lite nyttofull och redigera lite film och lite sånt där också då faktiskt. Ganska skönt att bara sitta och ta det lugnt och
första dagen utan sol, eller det är inte utan sol, men just nu är det mulet i alla fall. Och det kom ett gäng droppar. Och det kan vara värt att tänka på, speciellt om man är här ut med kusten eller i den bergiga delen av Italien, att framförallt här uppe, ska jag säga, så kommer regnet snabbt. Och det kommer oftast mycket regn. Och vind. Och därför så kan man gärna åska lite också, men just därför så kan man roa sig med att sitta och kolla på alla svenska turister eller de från Skandinavien som allt som oftast väljer sjösidan på campingar och så vidare och ska stå ut med havet med markiser och sånt uppe. Inte att rekommendera att lämna sin husbil med markis ute i alla fall, för det går fort och det går riktigt jäkla fort, kan säga. Det kan vara på 5 minuter så kan det vara fullstorm egentligen. Så tänk på det om ni besöker Medelhavsområdet, för det är likadant i Kroatien också. Och kolla på regnskyltarna på de som står nere vid havet. Det är inte kroater och italienare. De kommer från något annat land, gör de. Men nu tar vi och spatserar omkring och gör Deiva Marina, tänkte vi. Och kolla vad vackert det var där borta nu. Ja, jättefint. Vi går och kollar på det fina där borta, gör vi. Så får ni också hänga med, hörni. Vi berättade ju förut att vi inte brukar äta så mycket potatis och pasta och vad man nu är här. Även om jag har risotto och jag har polenta och grejer. Men vi brukar köra ganska mycket med grönsaker. Så idag tänkte jag göra, vi har lite gammalt bröd från frukosten. Det är klart att det blir bruschetta, då har jag fixat lite. Jag gör det på mitt sätt, att jag har lite vitlök i tomaterna. Tomaterna är så billiga här nere så man kan köpa mycket tomat som helst. Och här ska jag göra lite med kikärtor. Och som vi ska äta, vi ska grilla någon grillspett med bara kött och korv på. Så gör jag en tomatsalsa till det. Tomat, vitlök och chili och rödvinsvinäger och lite socker. Och så kokar jag ihop det, låter det koka ganska länge så det blir som nästan en marmelad. Jättegott ihop. Och så bara kött. Då står den här tomat... marmeladen eller. Och koka lite med vitlök och balsamicovinäger. Genimmadlins. Och salt. Ja, och så får det stå och koka till sig lite och bli lite gött här helt enkelt. Det blir lite syrligt och lite sött och... lite gött. Jag hade kanske något för mycket med grönväxt. Med chilipeppar, det är lite drag i den, men det tål vi. Och sen är det som sagt kikärtor med vitlök och vitvinäger och olja. Och sen är det bara tomat och vitlök. Och så steker vi de här i massor av olivolja. Kanske lite olivolja ovanpå, för du är ju en sucker för vin, eller för olivolja. Olivolja är ju hela hemligheten till all matlagning egentligen. Så det är inte svårare än så egentligen att tillsätt olivolja. Så är det hemma. Och precis innanför grindarna på ställplatsen, och grinden är ju där, så har man ju även en liten, eller på ställplatsen på campingen, så har man även en liten ställplats då. Men problemet här för oss som har vovar är att man inte får någon skugga alls, faktiskt får man inte. Så att det kan vara värt att tänka på om man kommer hit. Och den här underbara campingen som vi allt som oftast kommer till när vi är i Italien heter Camping Al Fornaci. Och ligger precis vid havet, som ni ser. Där borta ligger havet. Och sen så har man ju, kan vara 50 meter upp till campingen som ligger här. Så att det är ju riktigt bra. Och vänder man på sig då så har vi bron som går över in till stan. Och där borta ligger affären. Och ute på strandkanten här så ligger en drös med restauranger och så vidare.
Och enligt traditionell italiensk standard så har man ju även centro storico som ligger typ där borta. Gör det. Och där har de en suverän pizza restaurang faktiskt, som vi var på ett år när vi var här. Så den rekommenderar vi varmt. Och man har ju också ett antal säsonger naturligtvis som de här. Och här har man ju tagit det här med förstuga till en helt annan nivå faktiskt. För de är putsade och jag vet inte om ni ser det här, men det står faktiskt en husvagn där inne. Och sen så står lilla förstugan utanför, så att man har ett gäng såna här platser faktiskt, har man. Och är ju en väldigt mysig och genuin camping det här. Och för oss som har hundar så uppskattar vi träden naturligtvis. Eftersom det är gott om skugga. Men ja, så hörs vi kanske lite senare eller imorgon.